first thing, säga det tillsammans. Twilight stress, skära ut ett mönster, klipp och sipp. Passa så att tyget faller fint, färgen är den rätta och så hippt. Måste alltid visa mig så flyhänt och se till att plagget hamnar rättvänt. Jag syr på Twilight stress, bit för bit, noga med detaljer. Smyckad svit, visste du att rätt från startspartid, göra något perfekt till hennes ära. Även om hon hatar att sånt bära, måste minnas varje fin detalj, fast hon bara bryr sig om ett smile. Det är Applejacks fin plagg. Kläder som gör sig själva till Pinkie Pie, något rosa. Flatter sig för något luftigt, färg och form ihop, blir det här för torftigt? Något fräckt, eller kanske vinnande. Haka fast, ja det blir så bra, ett klick och kast. Måste passa bra till hennes man, kanske färgen ska vara likadan. Och det är något magiskt med det här, sy till vännen jag har kär. Jag syr på rainbow stress. Del för del, klipp för klipp, korsbandsläns, skuldra höst. Tråd för tråd, stryka fint, bit för bit, ingen stress. Konsten att göra en dress. Okej, stjärnorna i mitt bälte måste vara tekniskt exakta. Och Rien har 3 stjärnor i sitt bälte, inte 4. Sting för sting, för att få ihop det. Deadline snart, det är alltid kunden som har rätt. Även om mitt val av tyg var klockrent, måste hinna färdigt till ikväll. Pinkie Pie, färgen är för gäll. Kan du inte lyssna, är du snäll? Jag syr om som ni vill. Skulle det inte vara mer jag om ni hade några klubbor? Nej, jag tycker... Ballonger? Ja. Gör det! Timme efter timme, en ändring till. Jag syr om så allt passar, jag syr om som ni vill. Fluttershy, du ger mig huvudbry. Rainbow Dash, vad menar du med ny? Inte mer, det finns ingen mera tid. Nej och nej, nu blir klänningen för vit. Skrädderi är inte lätt, varje kunde vilja. Kräver något mer av mig, ändra visionen så den passar dig. Den stjärnbilden är stora hunden, inte lilla. Fransk haute couture, snälla. Tänk om det regnar! Galoscher! Mer ballonger! Nej, det är för många ballonger! Mer godis! Mindre godis! Nu vet jag! Vimplar! Vimplar? Vem sträckt är det? Vimplar blir det. Vad? Tänker du också be mig ändra någonting? Nej, jag vill bara att min ska vara cool. Gillar du inte färgen? Färgen är helt okej. Gör den bara coolare. Gillar du inte formen? Formen är helt okej, gör bara, du vet, allting coolare. Den måste bli typ 20% coolare. Allt vi någonsin vill är att få tveka. Allt vi tycker om är det vi vet. Balansera stil med det vi har, för att vi ska kunna bli en star. Även om du måste något dölja, se till att vår budget du kan följa. Du måste klara av en massa stress, för att sy en färdig godkänd dress. Del för del, klipp för klipp, korsbandsläm, skuldra höft. Bult för bult, stryka fint, bit för bit, alltid stress. Konsten att göra